Det är bara en bakgrund som sagt från idéagenten, och det skulle vara spännande att höra om du också har haft några sådana här erfarenheter som du vill förmedla här, vad det innebär att få stöd eller inte få stöd. Så varsågod med. Tack. Charlie Bita heter jag, och jag driver då ett ljudboksförlag som heter Earbooks. Vi gör ut ljudböcker av både svenska och utländska författare. Jag tänkte berätta lite hur vi startade, egentligen mest om hur vår resa har varit, och sen lite kort då, om vad vi kanske kunde ha gjort annorlunda. Jag fick då idén till bolaget när jag pluggade till civilekonom på Stockholms universitet och läste samtidigt till civilingenjör på KTH. Och kom att tänka på hur kan man effektivisera en studentstid. Och då kom jag på att man kan ju varför kan man inte lyssna på sin kurslitteratur? Idag går det bara att läsa det. Och då tog vi fram då en affärsidé med min kollega och började titta lite mer på det. Och kom på att man kan ju lyssna på sin kurslitteratur när man åker kommunalt fram och tillbaka till universitetet. Det är en lite tid, några timmar kanske. Man kan lyssna på läroböcker när man håller på städar, diskar, tvättar, hushållsarbete dagligen. Man kan lyssna när man promenerar eller tränar. Det var ganska mycket spiltid då, som jag kallar det, som man istället skulle kunna utnyttja till att studera. Inför en föreläsning, repetera eller efteråt. Och då tänkte vi, det här var ju en jättebra idé, då ska vi sätta igång med det. Så jag och min kollega började skissa på en idé och började titta runt, hur ska vi starta nu? Och det var i slutet av utbildningen då. Då kom vi i kontakt med VentureCup, vi kom också i kontakt med Nyföretagarcentrum och några andra organisationer och Idéagenten då på Stockholms universitet. Och jag tror inte det finns längre Idéagenten, men det var en inkubatorverksamhet då här. Vi var med då i VentureCup och lämnade vår affärsidé, samtidigt som vi fick då plats och sitta på inkubatorn då, Idéagenten. Vi utvecklade och skrev färdigt hela affärsplanen och kom då som bland de 10 nominerade i VentureCup i sista steget. Under den tiden satt vi då i en inkubator som vi tycker var en väldigt och oerhört viktig steg för att verkligen kunna ta tag i det här och utveckla färdigt affärsplanen och börja jobba på idén. Efter affärsplanen sökte vi finansiering och vi fick faktiskt relativt snabbt finansiering både från Almi och bank, vilket gjorde det möjligt då att vi kunde börja och ge ut våra första ljudböcker. Och det var ljudböcker inom juridik och ekonomi. Och då började då hela processen med att etablera affärssystem. Vi hade självklart teoretiskt gjort det i affärsplanen. Vi började då praktiskt etablera det, allt ifrån marknadsföring till PR, till försäljning, till distribution och så vidare. Vi gav ut våra första böcker och började jobba med det, och sen tittade vi hur kan vi utvecklas ännu mer. Det var en marknad som var ändå relativt begränsad på så sätt att vi var de enda i Europa som hade tagit fram en sån produkt. Och det visade sig att marknaden var oerhört konservativ, och vi upptäckte att vi som är så små, som inte har några muskler, kommer kanske inte kunna lyckas själva etablera hela den här marknaden. Och då tittade vi lite, hur ska vi göra nu? Och det är väldigt svårt för en entreprenör som har tagit fram en produkt plötsligt byta en riktning och så vidare. Men där hade vi många goda rådgivare faktiskt under hela tiden, vår inkubator, som vi kunde bolla olika idéer med. Vi styrde om inriktningen till att börja ut populärvetenskap, facklitterära ljudböcker som var lite mer kommersiella och vände sig mot allmänheten, som gick lite bättre. Och sen i samband med det så började ljudboksmarknaden växa. Ljudboksmarknaden är ett ganska ung fenomen. Det började komma igång för inte mer än 10 år sedan. Och då hoppade vi då på den skönlitterära marknaden. Men för det behövde vi kapital, och då fick vi in en affärsängel då som gick in och finansierade bolaget, vilket gjorde det möjligt för oss att ta ett ytterligare kliv då. Och då började vi ut ljudböcker inom skön och facklitteratur, och vi gav ut då både svenska och utländska författare.
utgivning blev ju bättre och bättre och antal titlar ökade. Vi startade också ett dotterbolag som började jobba med försäljning mot externa kanaler. Och då ska jag också nämna att precis när vi hade startat och gett ut våra första böcker så kom min svåger till mig och sa: du, jag har läst en artikel i Dagens Industri. Och där stod det att det finns en sak en entreprenör inte ska göra, och det är att ge sig in i förlagsbranschen. Och så tänkte jag, jaha, det var ju roligt. Varför det? Jo, för att det är en av de mest konservativa branscherna som finns, och det är väldigt svårt för en nykomling att ge sig. Och han hade mycket rätt i det, men då var vi så envisa att nej, men det här ska vi ta en utmaning, och då ska vi vara de första kanske som ger sig in på en sån marknad. Det tog då lite längre tid än vad vi hade trott, just på grund av den extremt traditionella och konservativa marknaden som finns idag. Och det då handlar om allt från hur marknaden är byggd, från återförsäljare och från väldigt långa betalningsvillkor där förlagen fungerar i princip som banker åt bokhandlare och så vidare. Men det gick bra. Vi startade som sagt också Dotterborg, som jobbade också med externa kanaler, och började etablera externa kanaler utöver de traditionella kanalerna. Traditionella kanalerna räknar ju som bokhandlare, internetbokhandlare och en del varuhus då. Vår utgivning, som består av skönlitteratur och facklitteratur, har visat sig vara framgångsrikt, och idag är vi den största fristående ljudboksförlag i Sverige. Och med fristående innebär att vi inte är kopplade till ett textboksförlag såsom Bonnier eller Norstedt. Vi ger ut också cirka 25 titlar per år, och våra författare är kända svenska och utländska författare som också, och där ljudböckerna läses upp av kända svenska skådespelare. Det här var ju ganska intressant att diskutera vad är en produkt och vad är en tjänst. Och när vi blev intervjuade så ställdes vi inför en sån fråga: har vi en produkt eller har vi en tjänst? I en ljudbok, är det en produkt eller är det en tjänst? I början så var det mycket en produkt för vår del. Vi hade ju också det problemet att vi har ju inget direkt att patentera, varför det blev ju en fundering när vi sökte finansiering. Så hur ska vi få söka finansiering? Men som tur var fick vi det. Det är ingen produkt att patentera, däremot så har vi upphovsrättslig skydd. Alltså varje rättighet vi förvärvar har vi ensamrätt på. Så i början var det mycket en produkt, det var ju en ljudbok på en så att säga CD-skiva. Men sen blev det mer och mer en tjänst, skulle jag säga. Och nu skulle jag vilja säga att det kanske till och med är mer en tjänst än en produkt redan från början. För att nu ger vi ut boken både som CD, vi ger ut en nedladdningsbar via nätet, vi ger ut en ljudbok på minneskort. Ljudböcker går idag att lyssna på samtliga på mobiltelefonen via samtliga mobiloperatörer. Där man oavsett operatör kan lyssna så att säga på en ljudbok, och då kan man köpa för en mindre penning en abonnemang och lyssna på hur många ljudböcker som helst. Att jämföra med en program som också finns egentligen på en CD, fast en program av ett, ja, det finns ju en CD för att bära den. Men det, där är vi lite en tjänst och en produkt, och vi hade lite de problem som tjänsteföretagen har med att patentera. Däremot så hade vi ändå en mer konkret produkt som vi kunde presentera. Vi har lärt oss oerhört mycket, och jag skulle nog också kunna säga att under min startup-period alltså som entreprenör, så har jag nog, nu säger jag att jag har faktiskt lärt mig mer än båda utbildningarna som jag gick. Men sen vet jag att mina utbildningar har självklart byggt en grund för företagandet. Vad vi kunde ha gjort annorlunda? Dels så skulle vi redan i början velat få in egentligen en person som var insatt i marknaden som vi ändå höll på att etablera oss. Då skulle vi inte behöva prova olika vägar och kommandera. Fast det är också förknippat med kostnader att försöka anställa eller få in en person. Kostar ju, och det hade man inte råd med. Däremot försökte vi på olika sätt att få in kompetens genom delägarskap. Därmed fick in en jurist. Eller även vi hade en advisory board som var oerhört hjälpsamma och som vi fick väldigt stor nytta av.
Och sen är det, om jag ska återkoppla till vad Sebastian sa, så håller jag helt och hållet med att tiden är avgörande, hur mycket tid man lägger på nystart, på startup och på nyföretagande. Jag var med på några beslutsgruppsmöten inför ID-agenten då, företag som sökte, och då jag hade alltid en argument hur mycket tid kommer du lägga på det här. Visst är det några företag som har säkert startat när de hade jobb på sidan om, men jag är övertygad om att lägger man inte mer än 100%, 50% på företagandet, så är det väldigt svårt att lyckas då.